Jag lämnar lägenheten ingen vart. Nej. Ja, Jason, vad är det? Hjälp, det är mörkt. Schweiz, det är mörkt. Vart ska till... Vart är ingången? Jag får dö. Ska jag till kungen? Okej. Helvete. Har du inte den här? Jag har inte toaletterna. Ja, men vi ses efter rocken. Åh, oh my god, vad rädd jag blev. Okej, men jag lämnar. Nej, jag lämnar, varför då? Jag måste gå typ om 10 minuter. Jag är i partystället. Jag går nu. Var är partystället? Jag hamnar på ett library. Ja, jag kommer dö igen. Du, tyst, jag håller på att dö redan. Jag dog. Aj, jag dog med. Nej. Vi spanar. Hej Hugo, var är du? Jag ska hamna på toaletterna hela tiden, jag får psykos. Nu gör vi massa... Nej, jo. Jag dog också, det är okej. Nej, men jag blev svinrädd. Ja, in igen, jag kommer fanns det kvar här. Hej Schweiz, hej. Det var du. Ja. Var är vi? Har du ändrat din hudfärg eller är du bara helt jävla svart? Jag vet inte, jag kan inte se mig själv. Öppna! Öppna vadå? Vart är ni? Vad ser ni? Var är vi? Det är en stol. Och det är, jag tror det är alltså stol. Någonting är här. Jag kan klart se någonting, alltså. Det är något jävla monster. Varför blir det så... Kan jag stänga dörren? Jag stängde dörren på den. Där är vi. Do not make the lights on. Yes. Yes. Nej, jag vill ha ljus. Jag är blind. Men hur fan, vänta lite. Hur fan ser jag ut? Jag ser efterbliven ut. Ja. Bra. Du ser som... Du vet det här äckliga delen på tånagen. Ja. Jag skojar bara. Det är som plånag. Exakt. Du är inte ens med i den här äckliga tårnagelsnivån. Kan man typ gå nu? Men nej, det kan vi tydligen inte. Jo, det kan jag, kolla. Nu är det ett monster här. Nej, det är inte. Jag vill se när monster du alltså. Kom. Jävla bög. Jag tänker inte ut. Jag vill leva. Det är exakt sånt de här League of Legends-spelare säger. Men kan han fixa den sista power-saken? Jag får psykos. Men nej, Sunshine ville inte det, så vi gör inte det. Skit i Sunshine. Och sen så skrev jag något i elakt. Let me turn my mobile up for later. BRB. Oj, kolla vad han skrev efter. Det jag skrev. Fee is dead. Vi kallar det här bokstället. Ska jag ge en tour? Mhm. Okej, kom. Här, när ni går ut genom den eller den dörren. Ja, det blir ljus. Så ser ni antingen en toalett. Eller en mörk. Nej, jag tog! Jag är på toan. Jag har dem på toan. Okej, vänta. Okej, då är vi book library. Okej, that's good. Här, det är en monster. Det är en monster här i toan. Aj. Ja, den där läskiga tillbaka alltså. Vi kommer se. Nu är vi här i start originalrummet. Det är originalrummet. Fast jag vet inte så originalrummet är. Men jag vet inte, rutigt golv, gult rutigt golv. Hur ser det ut när du går ut ifrån den? Det ser ut som parkeringsplats. Jaha, okej. Men så chillar jag. Och shit, det måste där. Gud vad äcklig den är. Nej, den är helt äcklig. Den är svinläskig. Vänta, ska jag försöka? Hit. In. Bra. Inte där. Schweiz är här i alla fall. Det här spelet, man gör ju fan någonting på. Vad fan är detta? Men det är därför man ska vara ute. Ja, kul på sitt liv. Jag ska springa runt här bara. Alltså, man kommer inte samla mig. Jag ska försöka få den äckliga hit. Ja, de två kommer nu. Jag vill leva. Ah, det kommer. Ah, den är äcklig, men det är inte den äckliga jag tänkte. Stäng dörren! Va? Varför kan jag stänga dörren?
Den äckla är typ såhär, den har ett avlångt huvud, den gapar med munnen och det är typ mörkt i munnen och ögonen. Den är jätteäcklig, alltså den är svinäcklig. Ja, det är ett monster här uppe tror jag. Och då springer Hugo upp direkt. Ja, jag dog. 98 är min best time. Men jag vill badrum. Men nu har ni samma rum igen. Badrum, kan man gå på tog? Var det är jag? Jag fattar inte. Vill du gå till backroom, Sofia? Ja, men jag, det känns som jag har hamnat där, för jag är ensam. Och det är en massa skoldörrar. Det är mycket monster där. Oh shit! Att jag dör. Hallå, hjälp. Var är jag? Jag väntar, du får... Jag kommer dö nu, för det är monster, jagar mig. Oj, satans fittstickare. Det var jättesnällt, det var. Åh, nu är jag tillbaka. I'm back i parkeringen. Hej Hugo. Här, okej, kolla. Det här stället, det här fungerar som en cirkel. Om du springer rakt fram, vänster, då hamnar du där nere, där. Okej? Okej. Ska jag göra en tår? Du kan öppna dörren här. Och då stänger du den andra dörren, så vi går... Oh shit! Jag hoppar över grabben. Hoppa! Och sen så går vi hit. Här, vi där. Vi springer tillbaka. Och jag vill leva. Hej då. Vi går den här vägen. Den är stängd. Hej Hugo, vad gör vi? Vi chillar bara så. Här. Vad är du? Följ efter mig. Kom. Bara följ efter mig. Ja, håll på. Jag säger spring bak, tillbaka till där vi kom. Men idiot, vad säger du dörren på mig? Var fan försvann dörren och vända där eller? Bara gå igenom så. Okej, sen ser vi så. Här är en, det är en lång korridor. Jag märkte det. Halleskigt. Och sen så gör du så här. Det är typ aldrig monster här. Här är partyrummet. Det var ju fint. Okay. Vi går tillbaka hit då. Hej! Okej, eller kom. Vi ska göra en tour. Här är parkrummet, okej, här. Till höger, ner. Där är jag efter det. Ja, exakt. Där finns det en bra safe room, för där kan man stänga dörrar och sånt. Här är... om du går ut här, då hamnar du här ute. Toaletten är rakt fram från det stället, men... om du vill komma till parkeringen så behöver du gå... Kan man gå in? Åh, man kan gå in i de här då. Vart? Ja, precis här. Jag väntar. Vi måste här. Kom. Eller kom, spring. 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 Spring iväg. Åh, shit. Genom. Spring, spring. Ah! Är inte det han som så här alla ser i sina drömmar? Ja, det är den. Vet du hur äckligt det är när de jagar den?